Dancing Lynx heter vi. Vi är från Norrtälje och spelar väldigt soft musik. Hållit på ungefär 2 år. Idag så har vi spelat 2 av våra nya låtar. Vi sjunger både på engelska och svenska. De kommer aldrig fånga oss. För när de ser oss försvinner vi bort. Hur skulle ni beskriva er låt De kommer aldrig? Väldigt soft är den, men influenser av rap, det är väl det som gör så att den sticker ut från andra låtar. Det blir lite hiphop-känsla. Ja. Det blir som en liten halvrap-känsla. Mm. Enkel och nynvänlig melodi i refrängen. Ja, man fastnar lätt på hjärnan. Oss försvinner vi bort. Var lite närmare micken. Aldrig stoppa oss. För oss varandra så finner vi vår. Slocknaden efter det kommer i vågor. Ingen i världen kan fylla ditt tomrum. De kommer. Vad handlar det om? Vänskap i grund. Det är väl olika personer som har inspirerat mig. Verserna handlar om de personerna.